Hejsan allihopa, detta är Simon Lucetti. Welcome to the internet. Här har vi det fett. Det är mörkt här. Väldigt mörkt. Men det är här det finns. Hela internet. Det är sant. Ja, det är liksom bara rakt in i väg. Det bara fortsätter i all oändlighet. Liksom ut i mörkret. Jag vet. Det är inte vad man föreställer sig alls att det ska se ut som. Men Facebook. Hittar ni där borta. Och sen så där. Där. Där hänger Twitter. Och sen där borta är all porr och skit. Det är... Dit går jag inte. Det är... Nej. Men jag har hängt för ett draperi så jag slipper se skiten. Det är liksom... undanstoppat. Hur är läget, King Litus? Fan, det är länge sedan vi sågs. Hur är life? Hur är det med barnen? Är det bra? Ja, jo. Vattenkoppar, det suger ju. Verkligen. Men man måste ju ha det. Det är ju... Det är lika bra, man kan ha sån vattenkopperfester. Så liksom alla andra barn på dagis också får vattenkopper. Då är det jättebra, har jag hört. Jag vet inte, jag har inga barn själv, men... Det är tips. Jo, men det är väl bra med mig också. Jag har varit slapp som fan under julledigheten. Jag vet inte vad det är med jul och göra en till en slapp pung. Men det är ju... Det måste vara någonting i julskinkan, jag vet inte. Man liksom intar någon sån här snigel-jabba-da-hat-mode på soffan och... Orkar typ inte göra ett skit. Då ser min jul ut i alla fall. Jag har typ sovet, ätit mat. Sovet. Tittat på film lite. Nej, men det är därför jag inte kommit ut så mycket videos på den tiden. För att jag... Nej, men jag behövde lite semester. Men nu är semestern slut. Nu är det dags. Tillbaka till skolan. Tillbaka till jobb. Yeah. Men det är bra. Rutiner är bra. Det behöver man i livet, antar jag. Vad har mer hänt? Jag är hemlös. That's a thing. Eller hemlös. Jag bor inte på gatan, liksom. Men min lägenheten jag hade, det var... Ja, det blir inget mer med den. Så nu bor jag hos en kollega som heter Erik. Det är nice. Det är en fin lägenhet, tackar som frågar. Men tanken är väl att jag ska köpa mig en lägenhet. För nu har jag fixat sånt här lånelöfte. Vet du vad ett lånelöfte är? Hur gammal är du? Det är i alla fall ett papper från banken som säger: hej Simon, du får låna sig så här mycket pengar. Och så tar man det här pappret och så... Okej, ja. Och så går man ut och så letar man efter en lägenhet som man kan köpa som kostar så mycket och som har de här kriterierna. Och sen när man har köpt den, då går man tillbaka till banken och säger: hej, den här lägenheten vill jag ha. Ge mig pengar. Och så ger de en pengar som man sen ger bort. Och sen ska man betala tillbaka de pengarna resten av sitt liv. Ja. Jag räknar ut att om jag skulle betala 10 000 kronor i månaden inklusive hyra för lägenheten och ränta, då skulle det ta mig 30 i år att betala av mitt lån. Och jag kan inte ens betala 10 000 kronor i månaden för... That's too much. All these grown up points like hitting me in the face. Jag får fan ångest. But yeah, that's my life right now. Fan vad skrynklig min t-shirt är. Vad fan är detta? Det är någon jävla fläck här också. Så sunkig. Det var nog allt jag hade för er idag, tror jag. Nu vet ni hur status ser ut i mitt liv. But yo, I wanna keep you in the loop. Like, we are friends, you know. Yeah, we have this bond, you and I, and so fan ta hand om alla kings. So ses vi när vi ses. Oi. Never gonna give you up, never gonna let you down.